just too close to love you. Väldigt dålig engelska. Jag har väntat så länge idag. Jag är lite så här... Nervös. Jag var jättenervös. Jag vet inte, mina händer började skaka. Jag vet inte vad det var som hände. De sa att jag är tondöv och sjunger falskt. I'm begging you for mercy. Tack, Kristina. Du är inte färdig. Okay. Idag gick det... Det gick så det är. Exakt så som jag inte ville att det skulle gå. Ja, du är besviken. Jag är besviken. Ni gjorde ett misstag som inte tog med mig. Ni gick miste om något. Ja, nu får nog Göteborg lägga i en högre växel om det ska bli några fler guldbiljetter.